6275. Lukas löser en linjär ekvation grafisk genom att rita två grafer. Figuren visar fönstret på Lukas grafritande räknare. Vilken ekvation kan det vara? Ja. De är lika där ju. Och där. Okej, så får vi 1 då. Okej. Vi har två punkter ju. För den första så har vi 0 och 1. Och den andra har vi 2 tredjedelar och 2 och en tredjedel. Så om vi tittar på förändring i den här då, så har vi 2 en tredjedel. Eller jag kan kanske omvandla den till 2 och en tredjedel blir 7 tredjedelar. Okej? Okay? 7 tredjedelar subtraherar med 1. Det är därmed 2 tredjedelar. Alltså det här är vårt k. Då har vi 7 minus 3, det är 4 tredjedelar. Det är därmed 2 tredjedelar. Så har vi 4 tredjedelar. Multiplicerar vi, byter vi platsen. 3,5. Så får vi 2. Alltså k. Så har vi i är lika med kx plus m. Då har vi kr2. Om vi tar den första punkten där så har vi 0. Nej, 1 är det. 1 i är 1 och sen 0 plus m. Så m är lika med 1. Så den första linjen kallar vi för f av x. Den första linjen där. F av x kan vara. F av x kan vara 2x är därmed 1. En andra, då har vi, vi kan kanske kan använda en annan penna. En andra, så har vi m är lika med 2 redan, som ni ser här. Där. Och det är samma sak där, har vi två punkter, 0 och 2. Och sen den andra blir exakt samma. 2 tredjedelar och 7 tredjedelar. Så om vi tar k-värdena då så har vi 7 tredjedelar subtraherar med 2. Vi är där med 2 tredjedelar. Subtraherar med 0 men vi behöver inte ha den. Så har vi multiplicerar med 3 där, multiplicerar med 3 så har vi 6. Så har vi en tredjedel. Vi är där med 2 tredjedelar. Lika med en tredjedel multiplicerar med 3 genom 2 så har vi k nu är en halv eller 0,5. Så har vi, om vi kallar den andra som g av x, den här g av x, det kan vara att det är 0,5x är därmed 2. Och lösningen här som vi har här nu då, det betyder att de är lika där, så har vi f av x är lika med g av x. Det vill säga 2x är därmed 1 är lika med 0,5x är därmed.